Idag ska vi få följa med Kajsa Anderssons crib. Tell us where we go. Så, nu ska vi in här. Jag har precis varit i tingssalen. Och nu ska vi till min cell. Där jag var på. Efter att ha mördat 4 personer. Det måste ha varit en tuff tid. Kolla här. Här bor alla mina kompisar. Cellnummer. Och korridoren är oändlig. Åh just det var det jag skulle visa. Där är min dörr. Tre nummer 13. Alla vill ju bo i nummer 13. Det är såhär orthusnumret nu. Med? Ja, vi kommer. Men jag har nyckeln till min egen cell. Följ med mig. Tack. Här bor jag. Min bädd och här bor min cellkamrat Amanda. This is where the magic happens. I det här fönstret så brukar jag sitta och fantisera om hur livet utanför murarna är. Vi tänder lite så kan ni få se hur det här ser ut. Du äter godis. Fast det är inte tillåtet. Nej. Inte helt. Ja, så här ser det ut. Vill ni se toan kanske? Med in här. Oj. Så här är det när man får bo i ett svenskt fängelse. Tack för mig. Och så vi dra nu? Ja, hej då.